Det börjar bli dags att byta de här gamla batterierna sitter här. 4 stycken. Runt 60 ampere tror jag de är styck. De skulle varit bytta för ett par år sedan kanske. De har varit dåliga så... Ja, nu är det dags. Tänkte jag ska ta och snygga till det och måla till lite här med kanske. Om jag har tid. Vi är ändå i farten. Så nu kör vi på. Så här ser det ut idag. 4 stycken batterier. Så det ska in några nya. Fina med Åkerman-loggan också. De här ser inte så roliga ut. Det där är ju... Det är ju ett problem klart. De här är ju väldigt sletna. Här har de nog varit dålig kontakt och fräst genom åren här. Så ja, det är dags. Så sitter det ju, de är ju fastklämda i botten här, så sitter det 3 skruvar på denna sidan. 4 gör det visst. Så de ska loss. Ja, men de lossnade allihop. Det är skönt. Det var ju klart några år sedan de var borta nu. Jajamän. Oops. Sorry. Två innersta här så lite nya. Det kan ju hända att de skulle funka till något annat. Jag får mäta lite på dem. Ja, det är bara att börja städa ur här då. Det är lika bra att slipa till och måla lite här när man ändå är igång.
Så snygga till lite. Det blev lite trevligt i alla fall. Inte det för röstigt. Ligger en gummimatta i golvet här, eller i botten. Där gjorde det sen innan med. Så den är nog inte dum att ha för vibrationer och stöta och sånt. Så, nu är det dags att plocka i batterierna. Det är ju en fin Åkerman-skylt här. Så här ser man ju faktiskt hur de ska sitta batterierna. Om man har glömt av det. Då ska vi se. Plus. Det är ju perfekt passform. Kolla så fint. Trevligt. Hopp, då är det dags att sätta på den här. Nu får jag stanna. Jo. Plus, minus. Håll i hatten. Det här behöver visst justeras lite. Ja, spänner lite onödigt mycket där. Jag är botten igen. Jag ska ta en kniv och skära lite i skyddet här. Jag vill ju ha ihop det lite. Så det inte kortslut. Den ska flyttas lite ditåt. Så det är en kopparbricka här med, den ska också med. Se om vi kan banka dit den.
Ser ju vettigt ut. Så den här stora grabben med. Får ta och skala lite där med sen. Tror jag direkt. Lilla kopparbrickan. Sådär ja. Då är det dags för klämmorna här. Jag målar till. Så sätter vi batteriet på plats där. Så man spänner fast dem. Där. Lyxar till lite. Så nu är det sista kablarna här som ska dit. Denna pajar ju tyvärr då, så jag behöver skaffa en ny. Jag tror jag behöver byta den också. Hade tyvärr inte den modellen hemma. Igen där va? Ja. Den här gasflaskan, den är ju till motorvärmen. Men den har jag aldrig använt, vi har aldrig använt den, så vi tänker att den behöver inte hänga med denna gången. Det får nog gå i pension, tror jag.
Men bågen kan ju vara trevlig att ha på plats här. Så lika bra skruva dit den. Lika bra att provstarta. Nu är den här dålig så vi får se om det gnistrar lite där. Jaha, då var det fixat. Det blev ju ganska nice det här ju. Så ja, tack för den här gången.